Då är det dags för lite nya böcker på biblioteksbussen. Och nu, alltså vi har förskräckligt mycket nya böcker. Passa på att reservera utav de här nu till era barn och för att läsa själva, högläsning kanske. Vi börjar med lite fackböcker. Barn som förändrat världen här av Jenny Strömstedt, Beata Bucht och Max Ström. Som handlar om en massa olika spännande, och naturligtvis finns ju Greta med. Ja. Många spännande barn som har gjort saker som är stordåd helt enkelt. Stordåd som man kan göra hemma är att laga mat som hjälper oss att rädda planeten. Och här är en kokbok för de lite yngre. Göra gott. Kokbok för unga miljöhjältar av Malin Landqvist, Victoria Foss och med förord av Johan Rockström. Då har du kommit in till bussen inte mindre än 3 böcker om romer. Eller rättare sagt 4, för det här är faktiskt 2 böcker i en. Det är Katitzi och Katitzi och Sving. En klassiker av Katarina Taikon som jag läste när jag var liten, minns jag. Som handlar om hur romer hade det förr i världen i Sverige. Eller ja, förr i världen. När jag växte upp. 60-70-talet någonting. Alla de om. Men det är ju då en ny utgåva. Sen har vi 2 bilderböcker som också handlar om förr i världen. På 50-talet. Hur det var att vara en romsk familj i Sverige. Men de här är dessutom skrivna på både svenska och romani. Så då kan man parallellläsa om man vill. Och det är Fred Taikon som har gett ut de här. Det finns även fler böcker i den här serien. Och det är lite olika årstider har jag förstått som det utspelar sig. På biblioteken så använder vi ju en klassificering så att vi ska kunna hitta våra böcker. Och för barn mellan 9-12 år, då heter böckerna HCG, står det på ryggen då. Och här har jag några sådana HCG-böcker. Och då är det ju naturligtvis så att försigkomna 8-åringar och sådana som inte har kommit så långt att läsa, som är kanske 13-14 år, kan med fördel också läsa dessa böcker. Det är väldigt en ganska generell åldersindelning, så behöver man inte ta så himla hårt på. Men vi går ut hårt med Camilla Lagerqvists båda böcker. Det här är en serie som handlar om de här tiden när folk flyttade över till Amerika. Och det jag vet om Camilla Lagerqvist utan att egentligen ha läst de här böckerna, det är att hon är otroligt bra på att skriva spännande historisk litteratur. Där man alltså dyker in i ett härligt äventyr och samtidigt får lära sig något lite om historia. Väldigt kul böcker. Jag är helt övertygad om. Så har vi en kärleks- och spökhistoria här. Utav Linda H. Axelsson, som jag vet att min kollega Elina har läst och tycker det är väldigt bra. Som hon har med som sportlovstips här också i våra YouTube-filmer som kommer att komma snart. Så har vi en relativt lättläst bok i en serie som börjar nu som heter Rysliga resor. Herre skräck, men inte så svårt att läsa. Och det är Getmannen heter den här första. Det är Tobias Gard som har skrivit. Ser väldigt spännande ut, men tunn och lättläst. Anna Holmström Degerman är en författare som jag faktiskt har träffat. Väldigt trevlig, skriver fina böcker. Och här kommer en alldeles ny bok där hon har varit med som handlar om hur det är att ha en brevvän i Sydafrika och lära sig lite mer om varandras kulturer. Ser väldigt trevligt ut och det är lite blandat inuti. Det är både fina bilder och lite, man får se liksom de handskrivna breven och sådär, och så är det lite text. Verkar spännande. Tror jag kan vara en sån som man kan läsa tillsammans vuxna och barn och sen prata om en del. Så har vi lite magiska böcker. Här är det Oleg och Emma som hittar på en låtsas kompis. Och sen blir de väldigt förvånade när han faktiskt dyker upp på riktigt. Det är Ben Brooks som har skrivit Den omöjliga pojken. Vill ni dyka in i en magisk bokhandel så har vi här Den magiska bokhandeln, Tilly och bokvandrarna. Det handlar om också om figurer som blir levande, fast den här gången ur böcker. Och det är Anna James som har skrivit den här. Sen har vi också en del ur den här serien med, som börjar med Kugghjärtat. Sen är det Månbelocken och Himlacirkusen. Här är del nummer 4 i Hartmans magiska värld. Skugghavet. Peter Bonzel. Jag har läst den första och tycker det är väldigt spännande. Det är lite så här steampunk-inspirerat. Lite viktorianska England. Så. Spännande böcker. För alla älskare av ruskigheter. Här kommer
Gravens gåta av Mårten Melin och Mattias Olsson. Den ser riktigt läskig ut. Det handlar om det här att våga gena över kyrkogården och vad som eventuellt kan hända då. Den är relativt kort och lättläst, men den är för de lite äldre barnen HCG. Och man ska nog ha med sig en liten skrämselkudde i soffan när man ska läsa den här, tror jag. HCF är märkningen då för böckerna för de som är upp till 9 år ungefär. Och det är ju ganska stor skillnad om man är 0 till 9 år. Men här är det kapitelböckerna för de som ungefär går i skolans lägsta klasser, kan man säga. Cirkusdeckarna känner många till. Och här har vi en ny del i serien. Cirkusdeckarna och UFO-mysteriet. Och det är ju Dan Höjer och Stina Löfqvist som gör de här böckerna tillsammans. Vill man lära sig mer om nomerna? Här är en lättläst bok av Jan Kjær. Kampen mot skogspiraterna. Det ser jättespännande ut, tycker jag. Och är det så att man är mer lagd till åt älvor och enhörningar, så har vi serien Magins väktare. Här har vi älvor i fara och rädda enhörningen. Så har vi en bok, andra boken i serien om Astrid, om ni eventuellt har läst. Det är Charlotta Lannebo och Maria Nilsson Tore som gör de här tillsammans. Här kommer en ny kille till klassen hos Astrid, och han heter Amir, och han har en liten spännande idé om att starta spionverksamhet och undrar om hon vill vara med. Sen gäller det att bara hitta någon att spionera på. Det låter spännande, tycker jag. Här kommer ett gäng böcker för den som precis har lärt sig att läsa. Det är alltså lättlästa böcker för de yngre barnen. Sångfåglarna är en faktabok om sångfåglar av Anna Hansson och Maria Andersson Kysian, möjligen. Jag ber om ursäkt om jag inte har uttalat namnet rätt, men så här ser den ut i alla fall. Så har vi en ny serie här om Elsa Star som har en egen YouTube-kanal, också lättläst. Det är Lena Lilleste, Johanna Arpiainen som har skrivit den här tillsammans. Så har vi Petrus Dahlin. De här är riktigt läskiga. Det är sådana som man inte riktigt får någon förklaring till, utan de är läskiga på riktigt. Så lite varning för de som har svårt att sova när de läser läskiga saker. Men sen finns det ju de som älskar läskiga saker också. De här är alltså ganska lätta att läsa och riktigt gruvliga historier. Det är Petrus Dahlin och Johanna Kristiansson. Kedjebrevet heter den här. Och det, ni ser det, varning, läs på egen risk här, så det gör man verkligen. Lite mera lättsmält i ruskighet så är ju böckerna om Mystiska skolan som Katarina Genar skriver tillsammans med Alexander Jansson här. Och här har vi Spöktelefonen, vi har flera stycken i den här serien. Och så har vi Märta som är ute och rider, en väldigt populär serie för alla hästgalningar som just har lärt sig att läsa. Så händer det olika saker för Märta när hon är ute med sina hästar. Ofta händer det väl att de som jobbar på förskolan får frågan om de faktiskt sover på förskolan när barnen har gått hem. Här har vi en liten sån fundering på rim. När vi leker, som funderar så här. Regnet bara öser, tar aldrig någonsin slut, ändå klär vi på oss, tar sats och går sen ut. Men när jag tänker efter så har jag inte koll. Vad gör vår snälla fröken när vi ungar spelar boll? Är en fantasifull föreställning om vad det är egentligen de har för sig inne på förskolan när barnen är ute. Och det är Anna Lundgren och Mia Olofsson som har gjort den här tillsammans. Vi har också en hel samling med sagor här. Samlade hjärtesagor, alla möjliga sagor som är tillsammans i en liten antologi som man kan läsa högt tillsammans här. Vi har en till antologi här. Den underbara prinsessan av Per Gustavsson. Han vänder ju lite upp och ner på det här med prinsessmyten och låter prinsessorna göra lite saker som kanske inte alla prinsessor gör i andra lite äldre föreställningar. Här är en hel samling med olika utav hans prinsessböcker. Och så har vi min favorit nya bok här, Korvtjuven. Vilken underbar, om en liten kille som är då född in i en tokig tjuvfamilj där alla tjuvar och beter sig illa, och han tycker att nej, han vill inte längre. Fantastiskt härlig, med roliga lite så här spejsade teckningar av Marianne Gretteberg Engedal, en norsk författare och illustratör som har gjort den här. En riktig höjdare.
så har vi en nyutgåva av en klassiker. En dag med mössens brandkår av Ulf Nilsson och Eva Eriksson i en ny fräsch utgåva här. En annan klassiker är i den anglosaxiska världen. Dr. Seuss böckerna är ju väldigt populära. Den här utkom första gången redan 1954 och nu har vi den här på svenska, Om Horton hör en vämling. Mm. Dinosaurier är det många förskolebarn som är väldigt intresserade av. Här kommer det en till dinosauriebok om Alfred som hittar ett litet ben. Och så får han hjälp med kloka vuxna omkring sig att gå och undersöka det här benet. Och vi får även veta lite mer om mannen som fick Nobelpriset för att ha uppfunnit KOL-14-metoden. Som gör att man kan åldersbestämma sådana här skelett och andra saker. Det är Sonja Rundgren och Johanna Arpiainen som har gjort den här tillsammans. Och så har vi en hisnande, tokig och lite lagom läskig bok om när Leo blev uppäten. John Fardell, för de som inte är så kräsmagade. För här glufsas det allt möjligt och går ner i de här lite läskiga monstermagarna. Men den är också väldigt rolig. Vi försöker beställa böckerna till bussen i god tid och allt sådär. Men ibland så kommer de faktiskt lite sent. Men här har vi i alla fall en ny bok som handlar om att lussa lagom. Jag bara säger att den finns, om det är så att ni skulle vilja börja träna i god tid här. Det är Mattias Edvardsson och Matilda Salmén som har gjort de här. Ja, tack för att ni har lyssnat så länge på alla våra nya böcker. Som sagt så är det ju så nu att man måste reservera böckerna för att de ska komma ut till er. Detta har ju att göra med det här eländiga viruset. Just det, jag hade ju en virusbok här också. En bok om att bli sjuk. Den höll jag på att glömma. Den kan man ju läsa om också. Passar ju bra i de här tiderna. Men den är lite mer allmän. Det handlar inte bara om coronavirus här, utan det är lite allmänt om att gå till läkaren och få reda på olika saker. Av Maria Fränsborg och Anna Lindsten. Den höll jag på att glömma bort. Det var ju tur att jag fick tag i den också. Som sagt, reservera böckerna så får ni dem ut till bussen. Och där går vi ju ut utanför. Eller lämnar över böckerna i dörren till er så att vi håller bra avstånd och alltihopa. Ha det så bra där ute så syns vi. Hej då!